Ska vi sätta oss här eller ska vi gå en bit till? Ja, det är inte värt att gå för långt. Ni dansar underbart. Tänkte säger alla. Nej, fröken Blomgren, det är någonting helt annat. Förlåt oss av en ett väldans på kaféet igen. Det är väl någon som har fått vitsig? Nej, det är väl inget ovanligt. Nej, men nu håller jag på att skriva ett slag på hela stan. De bara måste hämta konstaterna. Ja, jag kommer. Det är bra.